Tjingelibong, välkommen till SA70. Nu är det dags för lite redogörelse och citat över intressanta artiklar igen. Det är någonting som jag faktiskt tänker göra lite framöver, därför att det förtjänar att uppmärksammas. Jag tror inte att alla ser det faktiskt när det skrivs, och det förtjänar också kanske att få mina så snälla och vänliga kommentarer. Det finns en tjej faktiskt som jobbar på Expressen, och hon har utmärkt sig som en duktig och duglig journalist. Jag höll på att säga mörvel nu, men hon är faktiskt så duktig så att henne kan vi kalla för journalist för en gångs skull. Ja, just det. Hon heter Jennifer Wegerup och hon har på i gamet ganska länge vad jag förstår. Hon har skrivit något som faktiskt är väldigt berörande, och jag kommer att följa upp det här, därför att just efter att jag såg det här så visade sig att en annan person har skrivit, kan man säga, en kompletterande story kring det. Så att det kommer mer i detta ämne, för det är faktiskt hemskt hårresande. Så att vi börjar väl på en gång. Men innan jag säger det så vill jag faktiskt tacka dig som stöttar kanalen så väldigt mycket. Det kommer bidrag ibland, och ni vet inte hur uppskattat det är. Jag vet inte om jag kan eller får räkna upp era namn. Jag skulle gärna göra det, men jag är väldigt tacksam om du ser den här lilla grejen uppe i hörnet här. Så att med det sagt så går vi på det. Jennifer Wegerup, som sagt. Kvinnor får lära sig att det inte finns säkra vägar, är rubriken. Och den publiceras 8 juli, så det är ganska färskt. Och håll i er, för det här är inte trevliga saker. En ung, lite blyg tjej som skulle ta bussen själv för första gången. En familjs älskade dotter och syster. En våldsam, ensam död i skräck. En gömd grav i skogen under snön i månader. Ett liv som stals. Så många liv som förstördes. Ett av alla kvinnoliv som tas varje dag. Världen över. Det har gått snart 26 år sedan Malin Lindström försvann, när hon skulle åka buss från Örnsköldsvik till Husum. Lite nervös. En ordentlig och snäll tjej. En kort liten bussfärd i svensk trygg glesbygd. Men som kvinnor får lära sig redan som små, så finns inga säkra vägar. Malin kom aldrig fram. Hon gick av en hållplats för tidigt. Mötte av en ond slump sin barnman. Och hur hennes död blev vill vi inte ens föreställa oss. Jennifer Wegerup, hon som har skrivit här, hon var 24 år i slutet av november 1996. Och var då en av nyhetscheferna på Expressen och sändes för att bevaka det här försvinnandet. Hon fortsätter. Sträcker jag, och jag är alltså Jennifer, inte jag här, utan vi pratar jag i Jennifers person. Sträcker jag ut armarna och omfamnar minnet, kommer allt tillbaka. Det var redan mörkt när mitt plan landade. Snön låg djup. Jag bodde på ett hotell mitt i stan. Jag käkade en trött pizza på en av småstadens alla pizzerior. Malins försvinnande kastade sin skugga över staden. Gatorna låg tomma. Vad var hon? Vad hade hänt? Jag var ung, jag med. Lite nervös att inte klara av jobbet. Ro hem nyheterna. Dagen efter så var vi i Husum, en fotograf och jag. Intervjuade polisen, var i utkanten av skogen där letandet pågick. Men förgäves. Under snön, dold, låg Malin. Inte alls långt bort. Först den 22 maj 1997, precis ett halvår efter att hon försvann, så hittades hennes kropp. Mördad, skändad, utsatt för sexuellt våld. Jag skrev på hotellet, mejlade hem mina artiklar, kopplade upp mig med telefonjacket, tog flyget hem och levde mitt liv. Artiklar, kröniker, tv-inslag, arbetsplatser, resor, kollegor, vänner. Fester, skratt, sorg, mitt bröllop, mina barn, min skilsmässa. En ny kärlek, en ny famn att förlora sig i. Och främst alltid
döttrarna. Dop, barnkalas, lekplatser, pulkaåkning, träningar, mjuka kinder att pussa, svindlande villkorslös kärlek. Men allt detta bestals Malin på och hennes arma föräldrar. Ingen studentmottagning för Malin, inga barnbarn, inga mer somrar och jular och inga mer vardagsstunder vid köksbordet och i tv-soffan. Ingen mer Malin att stoppa om, ta hand om och se växa upp. Och ingen dömd mördare. En misstänkt, dömd i tingsrätten, friad i hovrätten och sen fri att leva sitt liv. Och för Malins anhöriga, bara frusen tid och en ändlös sorg. Mina egna döttrar är snart 13 och 16 år. Den äldsta precis i den ålder Malin var, då hon mördades. Jag är som kvinna van att se mig över axeln när jag skyndar hem om natten. Men nu blir min oro mångdubbelt större för döttrarna. Jag vet att nästan alla män är bra män. Men jag vet också att de som våldtas och mördas är vi kvinnor. Alla dessa kvinnor som går till spillo, alla dessa liv som inte får levas. Som en del av vår värld, något vi tycks stå hjälplösa och handfallna inför. Fast vi aldrig borde resignera. Fast varje kvinna borde gå lika trygg utom kvällen som en man. Jag måste sticka emellan med att nu tror jag inte heller män går så trygga där ute på gatorna, Jennifer. Vi fortsätter. Och sen Malin dog har våra gator inte blivit tryggare. Tvärtom. Nej, precis just vad jag menade. Tid som går kan lindra men aldrig läka somliga sår. Bara rista ännu en sorgens årsring i hjärtat. Men med modern teknik och ny DNA-bevisning så blev det till sist en ny rättegång mot den misstänkte i Malin-fallet. Den 19 juli faller domen mot honom. Han frias eller fälls för gott. Kanske får historien sitt slut nu. Men sorgen över Malin, över alla förlorade flickor och kvinnor, de som varit, de som dessvärre ska komma. Ja, den är evig. Bravo, Jennifer Wegerup. Du har skrivit krönikor i Expressen sedan 2017. Personligen så tycker jag nästan du är för bra för att jobba där. Tack så bra för en bra krönika. Du berättar om ett fall. Men man tappar andan när man tänker på hur många liknande det finns. Oskyldiga människor som blir offer. Bara för att vi har en armé av galningar som tillåts springa fria. Det måste ändras. Utan att galningar får möjlighet nå sina offer och kunna utföra de vidriga brotten så skulle alla Malin fortfarande vara med oss och leva de liv som de var avsedda för. Skyldiga till det här är inte enbart en enskild gärningsman utan de människor som tillåter detta utan att ens höja ett ögonbryn eller lyfta ett finger. I dagligt tal så lyssnar de till namnet politiker. Den kåren måste saneras, minst sagt. För de har blod på sina händer. Men vi vet alla att de bryr sig inte ett smack. Bryr sig allmänheten? Ja, det är ju tveksamt eftersom de som håller röstsedeln låter de här jonen få sitta kvar. Val ut och val in. Och snart så är det årets depression, det vill säga den 11 september. Alla vi som är medvetna vet redan vad som kommer att ske. Hur är det möjligt att 80% av ett folk går som zombisar i en total dimma? Ja, fundera på det du. Caroline Dahlmansson, det heter en tjej som skriver på Facebook. Jag har inte hört eller sett henne förut, men jag tycker att det var faktiskt ett väldigt bra litet inlägg i allt andra. Så att jag vill gärna citera det här. Jag såg det och här kommer det och jag har kortat inlägget något och hon inleder med en rubrik. Tröttsamt och tomt gapande om rasism.
Ja, det kan man väl verkligen hålla med om. Och det där skällsordet, det ska vi alla se till att vi inte ens bryr oss om längre. Det finns de som vill kalla mig för rasist och det är faktiskt hysteriskt roligt. För då vet man ju ingenting om vem jag är, min bakgrund, vilka människor jag känner, vilka människor jag har varit tillsammans ihop med, vad jag har varit i världen och vilka kanske som är mina bättre vänner runt hela jorden. Kalla mig för rasist. Det är faktiskt roligt på riktigt. Men gör gärna det om du känner dig bättre, för du kommer ingen vart med det. Ingen som helst vart. Vi fortsätter hennes rader. Tyvärr så kan vänsterns ogrundade rasistanklagelser skapa djupa sprickor i Sverige. Jimmy Åkesson är rasist. Punkt och slut. Ja, det påstod någon Reka Tolnai, förbundsordförande för Centerns ungdomsförbund i P1 Morgon nyligen. Lyssnar någon fortfarande på Stasi-radion, frågar jag mig. Det är ren och skär rasism, skrek hennes partiledare Annie Lööf. Ja, det var ju oväntat. I partiledardebatten någon kväll innan, apropå Sverigedemokraternas integrationsförslag. En centerpartist från Gotland kommenterade på Facebook: Jimmy Åkesson framstår mer och mer som Hitler. Den gode Gotland-centerpartisten kanske skulle kolla sin egna historia lite. Se denna bild. Och jag ska be att få läsa upp den för dig. Bondeförbundet 1933, alltså Centerpartiet, antaget vid 1933 års förbundsstämma punkt 4. Som en nationell uppgift framstår den svenska folkstammens bevarande mot inblandning av mindervärdiga utländska raselement samt motverkande av invandring till Sverige av icke önskvärda främlingar. Folkmaterialets bevarande och stärkande är en livsfråga för vår nationella utveckling. Ett energiskt arbete måste bedrivas för folkhälsans höjande och vårt folk skyddas mot degenererande inflytelse. Jaha du, se där du. Är detta ett påhet? Nej du, det är direkt hämtat från Centerpartiet. Lite för i världen. Så vem är det nu som sitter på Gotland och klappar? Detta är rent och skärt trams. Punkt slut. Centerpartiet framstår som en sekt som har Åkesson som voodoo-docka på kontoret. Märta Stenevi, ja vi behöver knappt säga vilket parti. Det är inte ett parti, det är en sekt. Hon sjöng med minsann i hatkören. Högerns förslag om visitationszoner är rasistiskt. Ja, det påstod den i debatten i Agenda. Vänstersidan är uppenbarligen rädd för att väljarna ska rösta bort dem. Ja, det tycker jag ni ska vara jätterädda för. De skräms därför med fula ord som islamofob, afrofob eller rasist för att förhindra ett regeringsskifte. Jag hoppas att mer sansade svenska frågor som etiketterna verkligen stämmer. Att fler förstår att det inte finns något ondhjärtat i att vilja skapa trygghet. Att förslagen från oppositionen inte är rasistiska alls. Det har inte med hudfärg att göra att ge polisen rätt att visitera. I syfte såklart att beslagta vapen. I de utsatta områden där det begås många skjutningar. Visst, det bor många invandrare där, men det är också för att skydda de skötsamma i de kvarteren som polisen bör få utökade befogenheter. Det är inte, som Stenevi påstår, att peka ut alla som potentiellt kriminella. Det hjärnspöket har hon själv fantiserat fram. Ja, hon har nog ganska många spöken i det hjärnkontoret, tror jag, säger jag alltså. SD har föreslagit att belastade områden ska jämnas med marken, gryningsreden mot flyktingar och utvisning av familjen. Jag anser själv att kollektiv bestraffning inte passar ett civiliserat individualistiskt land. Men poängen är att agera mot kriminella, inte mot folk med en viss hudfärg. Det är alltså inte rasism. Inte heller är det rasistiskt att putsa upp bostäder eller se till att utvisade lämnar landet. Nej, det har du så rätt i, Caroline. Tyvärr har det blivit vanligt att prata om rasism, men faktiskt mena något annat. Det sägs exempelvis att fattigdom beror på rasism och att det finns rasism på arbetsmarknaden. Men att många utrikesfödda inte får jobb beror ju främst på att de generellt
har väldigt låg utbildning. Regeringen gav i höstas SCB i uppdrag att ta fram ökad kunskap om huruvida människor som löper särskild risk att utsätta för rasism har sämre livsvillkor. Punkt. Ja. Det var som att S redan bestämt sig genom sin formulering. Rapporten visar att personer med utomeuropeisk bakgrund mycket riktigt ofta har sämre socioekonomi. SA70 hatar för övrigt alla den där benämningen med socioekonomi. Det finns ingenstans man vräker så mycket tillgångar över som de här så kallade utsatta områdena. Det är miljarder på miljarder. Så skyll inte på det. Men jag kritiserar inte dig, Caroline. Det är bara min passus. Nåväl. SCB konstaterade även att många i gruppen bara hade förgymnasial utbildning och färre arbetade. Det är inte så konstigt att de måste leva snålare. Det kan få svåra konsekvenser om vänstern stämplar seriösa reformer som rasism eller överdriver hur rasistiskt Sverige är. Om människor köper förklaringar och skyller arbetslöshet på diskriminering kanske de slutar kämpa. Dessutom finns risk för spänningar och ilska om grupper känner sig motarbetade eller orättvist behandlade. Vi svenskar måste sluta att huka oss för anklagelserna. För vi har som helhet inget att skämmas för. Nej, verkligen inte. Vi har tagit emot enormt många migranter och skänkt miljarder i bistånd. Och fortsätter skänka miljarder också internt inom landet. Sverige påstås vara det fjärde minst rasistiska landet i världen. Enligt den opolitiska organisationen World Population Review. Ja, det vet jag inte vad det är och vad deras betydelse är. Det är, jag tror det är ganska ointressant faktiskt, jag och Kalle. I World Value Survey, det är väl också någon sån där obskyr organisation som inte betyder ett smack egentligen. Men de säger att bara någon procent har problem med att bo granne med invandrare eller personer av en annan etnicitet. Då vill jag lägga till, det är inte problem att bo granne med någon som uppför sig och beter sig som en människa. Men är det gap och skrik och oro och otrygghet dygnet runt, då är det ett problem. Och det har inte ett skit med hur du ser ut eller var du kommer ifrån. Det förstår väl alla. Caroline säger att hennes vision är att vi alla bedöms efter vad vi är och vad vi gör. Oavsett hudfärg, ja, det är väl självklart. Men att slentrianmässigt ropa rasist utan belägg gör inte den kampen en tjänst. Centern, ja, de hetsar och blockerar en sund debatt genom sitt poserande. Det är både sorgligt och själviskt. Vilken dyster utveckling kommer Löv, allas vår Annie Hackspetter Löv, att ta oss framåt mot. Och det där skrev alltså Caroline Dahlman på sin Facebook-sida. Det var som för det allra mesta så var det ganska bra. Du hade några sådana här lite små floskelpassager där tycker jag, men de kommenterade jag ju. Svensken har verkligen inte en millimeter att skämmas för eller be om ursäkt för. Vi har skänkt inte bara våra tillgångar utan snart hela vårt land. Vad mer vill ni ha? Ja, jag vet vad jag inte vill ge. Så är det bara. Och med det så tackar vi för den här lilla stunden tillsammans. Vet du, jag tror vi ses och hörs snart igen. Hej då!